mina damer och herrar. För er som är nytillkomna till den här föreläsningen ska jag säga att nu har vi den avslutande hedersdoktorsföreläsningen för dagen. Jag är Lars Nyberg, dekan vid Teologiska fakulteten. Och jag har den stora glädjen att få hälsa Lia Bryn välkommen att hålla sitt föredrag. Den filosofiska fakultetsnämnden har enats om att utse Lia Bryn till hedersdoktor. Nu ska vi strax höra Lia Bryn berätta och dra sitt föredrag som handlar om den fungerande vardagen, självhushållande folk i Lappland. Och Lia Bryn, hon är författare och kulturhistoriker, lektor på Ålding, en fin hand, språk i Uppsala universitet och senare journalistexamen. Och Lia har gjort en väldigt viktig gärning genom att ha publicerat böcker och artiklar om nordsvensk kulturhistoria. Inriktat på nyliga liv, kvinnohistoria, samisk traditionell kunskap. Vi har arbetat med intervjuer, faktastudier, omsatt i författarskap. Och det här är exempel på en mångårig och värdefull forskning som har bedrivits utanför den traditionella akademiska ramen, men som icke desto mindre är väldigt viktiga bidrag till kunskapen. Jag vet att läsekretsen är vid, och jag tror att många, med livsstilen, har kunnat lära sig åt de initierade och vackra beskrivningarna av en kultur som har präglat så många av oss och vår uppväxt säkert historia, men vars minne ofta har bleknat och vars betydelse ofta har förlorats. Så, nu är vi spända för ett föredrag igen. Ja, tack så välkommen! Tack. Ja, jag uppskattar särskilt att du sa mina vackra beskrivningar, för att som jag ska ta upp lite senare så har jag arbetat väldigt mycket med språket i min. Men först vill jag som övriga hedersdoktorer tacka för den här väldigt fina utmärkelsen. Och det är förstås en stor ära och väldigt roligt att bli utsedd till hedersdoktor för forskning som jag i princip bedrivit på egen hand i 30 år drygt. Jag hade kunnat välja en annan bana. Välja den akademiska vägen och doktorerat på vanligt sätt med bara en bråkdel av det arbete som har krävts för mina böcker, kan jag säga. Men jag hade en stark vilja att nå ut med kunskaperna, med det jag hittade. Att skriva med ett sådant språk och en sån struktur att det blev faktaspäckade och lättlästa böcker istället för avhandlingar som oftast har ganska få läsare. Jag ville också att de människor som jag dokumenterade, det är ju ganska många som har bidragit till böckerna, att de skulle kunna läsa om sig själva och få perspektiv på sina erfarenheter genom att se dem infogade i ett större sammanhang. För jag har också arbetat med bakgrund och ramverk i mina böcker, så att det inte bara ska bli en rad anekdoter på ett band, utan det ska lite, som sagt, sammanhang. Och samtidigt med detta mål så ville jag vara så noggrann så att mina böcker kunde fungera som källmaterial för framtiden och för andra forskare att läsa och inspireras av. Och så har det också blivit. Jag lägger som sagt ner väldigt mycket tid på just den språkliga gestaltningen. Så det är mitt språk lika mycket som innehållet som gjort att böckerna har fått både en bred läsekrets i hela Skandinavien och att de samtidigt används i undervisning och som källor av andra forskare. Och de fungerar också i studiecirklar och cirklar på ålderdomshem för människor som börjar bli dementa. De kan använda för att det är så klara texter och klart språk. Man kan läsa och förstå och berätta. Till skillnad från vanliga avhandlingar så finns det inte heller några anonyma berättare, informanter i mina böcker. Alla framträder under sina egna namn. Man står för vad man har sagt. Vilket också naturligtvis är väldigt värdefullt för
för källkritiken i framtiden. De flesta av mina böcker handlar om det gamla självhushållet här i Norrbotten, både bland renskötare och bofasta. Det mesta kring naturhushållet är ju förgängligt. Det försvinner, det organiska material. Arkeologerna kan inte hitta särskilt mycket från det gamla självhushållets vardagsliv, kosthåll och så vidare. Ännu mindre vet vi om hur människor tänkte. Hur såg de på sina villkor och sin omvärld? Detta måste undersökas genom frågor till de som var med och minns. Hur tänkte man? Hur fungerar allt? Varför säger man inte så? Hur fungerar byteshandeln mellan olika folkgrupper till exempel? Hur har kunskapen förts vidare från generation till generation? Och nu har det varit så lyckligt att Jokkmokks kommun är ett reliktområde, som man säger, där gamla levnadssätt och försörjningsmetoder har levt kvar längre än någon annanstans i Europa. Och därför har det funnits ända in på 2000-talet människor att fråga om sin världsbild enligt det här gamla mönstret. Och det är vad jag har gjort. Intervjuer i över 30 år med gamla svenskar och samer i lappmarkerna. Den äldsta jag intervjuade, hon var född 1893, och de yngsta på 1950-talet. Att intervjua, det är en metod som har haft lågt anseende i den akademiska världen. Där anses det mycket seriösare och mycket mer forskning att sitta i ett arkiv och ta fram arkivkort och utifrån dessa pussla ihop sin avhandling. Det kan ha sitt värde. Jag ska nu inte stå här på universitetet och racka ner på arkiven. Men vad man då glömmer, det är ju att de här högt värderade arkivkorten, de är ju också resultatet av intervjuer för länge sedan och kanske inte så skediget gjorda. Och här i Norrbotten har de ofta vandrat genom flera olika personer och genom flera olika språk innan de hamnar på de där lapparna på Nordiska museet. Så att själv intervjua ögonvittnen med deras unika kunskaper, att man kan ställa följdfrågor och skriva utifrån det, det är ju en betydligt säkrare metod. Men resultatet har länge varken betraktats som forskning eller som författande. Men det har ju börjat ändras, och att jag nu har utsetts till hedersdoktor, det är ju ett tecken på att arbetet med muntlig historia, det har börjat uppgraderas, som man säger. Det har inte heller ansetts att jag och min bror Yngve Ryd, som arbetade på samma sätt, att vi hade författat våra böcker. När min bror Yngve hade publicerat två böcker så sökte han medlemskap i Sveriges författarförbund och fick avslag. För det var ju inte riktiga böcker han skrivit, utan de byggde på intervjuer. Men även ett författarförbund kan ändra sig, så småningom så blev vi båda accepterade som författande medlemmar. Men sen hände något ännu mer omvälvande för 2 år sedan. Vår arbetsmetod tilldelades Nobelpriset i litteratur. För 2 år sedan gick nämligen priset till den vitryska författaren Svetlana Alexievich. Hon har i många år just intervjuat män och kvinnor om deras erfarenheter av krigen i Sovjetunionen och staterna sedan Sovjetunionen splittrades. Hon har alltså arbetat på exakt samma sätt som jag och Yngve. På 1980-talet ansågs vi inte värdiga att vara med i Sveriges författarförbund, men nu har metoden fått det högsta litterära pris som finns. Så det tycker jag är en intressant utveckling. Men det här är ingen metod för latmaskar, och det är kanske därför man är ganska ensam om den. Att intervjua kan verka enkelt. Man frågar och får svar. Men vänta bara tills jag förklarat. Det är för det första väldigt tidsödande. Man sitter och pratar, man ska dra ut ur folks huvuden någonting som finns där, inte färdigskrivet utan i deras hjärnor, sen många år och i många lager. Det tar alltså tid och många intervjuer att klarlägga
enbart en enda liten arbetsmetod om någonting. Så att det här blir då ett intensivt samarbete mellan intervjuer och intervjuperson. Så tålamod och intresse behövs hos båda parter, även de som ställer upp i detta arbete att bli utfrågade. Men när man då arbetar med detta, då kan stora kunskapssystem, aldrig tidigare beskrivna, kartläggas i detalj och med väldigt högt källvärde. Det här som muntliga källor förmedlar, det kallas ofta på universiteten åtminstone för tyst kunskap. Och när jag hör ordet tyst kunskap, ja, då kan jag få ett smärre utbrott. För att den här kunskapen, den är ju tyst bara för den som kanske googlat och inte hittar den på nätet. Men bland informanterna själva så är den ju ett livslångt samtalsämne med mängder av facktermer, begrepp som mejslats fram under generationer. Allting i självhushållet, alla hantverk, renskötseln. Och det är detta man ska hjälpas åt att dra ut ur huvudet och få ner på papper och i en läslig form. Och detta åstadkoms med sakligt och initierat frågande. Det var någon som frågade mig, tror du att det blir lättare nu att få svar på dina frågor när du är hedersdoktor? Och jag måste ju svara att det har faktiskt ingen som helst betydelse. Utan det enda som har betydelse är att man har sitt frågebatteri som bygger på kunskap som man själv har byggt upp under många år. Så min bror Yngve och Ryd och jag, vi har visat i hittills 12 böcker att våra informanter besitter en enastående förmåga att med ord beskriva sitt kunnande och sin tankevärld. Deras kunskap är inte tyst. Så nu ber jag er alla glömma detta begrepp tyst kunskap, aldrig använda det mer. Hur blir då den här muntliga kunskapen läsbar? Intervjumaterialet måste göras om till en läsbar text. Och det tar också tid. Det finns inte en sida som jag inte har skrivit om 10 gånger ungefär. Och det här momentet slarvas ofta bort i uppsatser och avhandlingar. Vad folk säger, det kan skrivas rakt ut från en inspelning. Men ett sådant språk fungerar ju inte i skrift. Det säger ju bara hälften. Och jag får ofta den frågan, hur ska man skriva ut en intervju? Och svaret måste vara att man måste vara medveten om att det är en sorts översättning. Det går inte att använda bandet ordagrant. Man ska översätta från talat språk till skrivet, och det är två olika språk. Så man får både ta bort och lägga till. Man sitter inte och skriver ut alla hummanden och punkt, punkt, punkt. Eller, det gör man ju i avhandlingar förresten. Men jag gör inte så. Och sen, talspråket består ju inte bara av ljud, utan det är gester, minspel, betoningar och tonfall. Det är ju inte för inte som ni nu tittar på oss som pratar. Det är inte en skärm här framför oss, utan det ger någonting extra att se den som pratar. Men då att få ner det på papper, det kallas att textredigera, och det arbetar man mycket med för att det ska bli begripligt. Och jag har fått många bevis på att den här rösten som jag har redigerat fram ur inspelningen, att den blir autentisk. Då säger folk, jag hör Noras röst när jag läser det här. Eller precis så där pratade mamma, kan någon säga. Och då hörde ju till saken, hon pratade inte så där, för på bandet är det inte riktigt så. Men man måste liksom göra den här översättningen till skriftspråk. Jag brukar också få frågan, hur många har du intervjuat? Ungefär som om ju fler desto bättre, och det är en annan missuppfattning. Och etnologer gör ofta så, de intervjuar 15 personer en timme var, och så kallas det ett forskningsmaterial. Men det handlar ju inte om antal utan om kvalitet. Så när man hittar ett par minnesgoda informanter, då arbetar man flera år med dem. För även hos intervjupersonen så startar en arbetsprocess. Och mer och mer minnen kommer upp, och det kan bli ungefär som en sorts hypnos när man sitter och pratar intensivt med varandra. Sånt som inte har varit upp till ytan på kanske 50 år. Folk kan utbrista,
det här har jag inte tänkt på 50 år. Men när man då liksom gräver och gräver i minnena så kommer det upp. Ja, eländesbeskrivningar från Lappland och gamla tider, det finns det gott om. Både vanliga böcker, skönlitteratur, avhandlingar. Svält och elände. Så jag tyckte inte att jag behövde upprepa det i mina böcker. Utan jag har ägnat mig åt den ganska välfungerande, okända tillvaro som jag kallar den fungerande vardagen och som har fått alldeles för lite uppmärksamhet. Jag har många gånger fått höra att du skriver som det var. Alltså jag skriver inte om de där extremperioderna utan om livet som knallade på och gick ganska bra. Redan i min första bok, Kvinnor i väglöst land, om nybyggarkvinnors liv och arbete, som jag trodde skulle bli en rak svensk kvinnohistoria, så insåg jag att tillvaron här uppe, den har varit så sammanflätad mellan olika folk och mellan män och kvinnor. Så för att ge en sann beskrivning så måste man ta upp hela väven, visa hela bilden, sambanden mellan alla olika delar av befolkningen. Och det har sedan varit min ledstjärna genom alla böcker. När jag började på boken Renskötarkvinnor och livet i de sista rajderna, då trodde jag fortfarande att det kanske skulle bli en samisk kvinnohistoria. Men det gick ju inte att skriva på det viset, för att det var kvinnor och män samarbetade, bofasta och nomader samarbetade. Så för att ge en riktig bild av det här gamla renskötarlivet så måste även där hela väven vara med. Och då fanns det ju några punkter som stod fram väldigt klart, och det var att nomader och bofasta här uppe har haft ett väldigt nära och förtroendefullt samarbete genom många sekler. Och relationen har förts vidare från generation till generation. Och mycket av detta lever kvar än i denna dag mellan svenska och samiska familjer. Från här i Norrbotten och ända ner till Härjedalen, där man annars hör mycket om stridigheter, men det finns också kvar det här gamla sambandet, samma familjer som har hjälpt varandra, bytt varor i flera generationer. Så jag tyckte det var viktigt att beskriva detta. Så att trygghet, gemenskap, lugn är några nyckelord för den gamla tillvaron här. Alla gjorde olika, säger intervjupersonen ofta. Jag vet bara hur vi gjorde. Och så är det. Och det är ju också väldigt bra om någon inte försöker svara på det de inte vet, utan de håller sig till det de vet. Så här gjorde vi. Varje familj hade sina egna vanor och förutsättningar. Det finns ändå några grundprinciper, och jag tar upp många av dem i bland annat boken Urfödan om självhushållets kost här uppe. Jag ska nämna tre viktiga punkter idag, och det första är: ät hela djuret. Idag låter det som om vi skulle gå under av vitaminbrist om vi inte äter de där fem frukterna och grönsakerna om dagen. Men det kan ju inte vara sant, för i så fall skulle ju inte vi nordeuropeiska människor existera överhuvudtaget. Vi skulle inte ha överlevt vid randen av inlandsisen. För hur var det på stenåldern? Kom det bananbåtar från Sydamerika? Nej. Kom det lastbilar med apelsiner från Spanien? Nej. Vad hade man? Man hade sina bytesdjur och renar, och man åt allt. Inte bara den här näringsfattiga muskelmassan som kallas stek och som vi idag betalar dyrt för och som man på Grönland kastar sig till hundarna för, det är så lågt näringsvärde. Utan man äter blodet, fettet, märgen, inälvorna. Och då får man ett brett spektrum av vitaminer och mineraler. Det börjar forskningen äntligen nosa på och säga att ja, men renfeta, det finns en del bra grejer i det. Och det har ju vanligt folk veta i 100 000 år ungefär. Den andra principen är: gör en sak i taget. Och det var man bra på förr. Jag är övertygad om att det var ett av skälen till att man orkade med
sina långa arbetsdagar, sina arbetsår, ingen semester, inga långhelger. Man blir väldigt trött av att bli avbruten och hoppa från det ena till det andra. Det är ett av de stora gisslen i vår tillvaro idag. Men att få göra färdigt någonting i ett enda svep utan att bry sig om någonting annat, koncentrera sig på det, det är väldigt välgörande. Man kan till och med få energi av att göra färdig en arbetsuppgift på det sättet. För det tredje har vi den viktiga vilodagen. Idag kan man ju skämta lite om de gamla tråkiga söndagarna då bion var stängd och affären och alltihopa som det var ännu när jag växte upp. Men söndagsfrid höll man strikt på, mycket strikt. Man skulle inte sy eller sticka eller fiska eller hugga ved eller någonting som helst, bara det allra nödvändigaste med djuren och maten och värmen den dagen. Så tänk er, en dag i veckan då man var tvungen att vila sig. Förbjudet att städa garaget, för det är söndag idag. Och en sån här vilodag, regelbunden, den har faktiskt uppstått i princip i alla kulturer och civilisationer man känner till. Vi har sedan länge var sjunde dag. Och ibland har det varit var åttonde eller var tionde kanske i vissa gamla kulturer. Men detta med en vilodag. Man kopplade av med fullständigt gott samvete. Jag nämnde i början att det är svårt att ta reda på hur folk tänkte för, men jag upptäckte att de här samtalen om mat och hur man äter den, det var en bra metod att få fram för industriellt tänkande. Så det här till synes enkla matfrågorna, de satte igång djupa resonemang om världen och människorna och säger lite grann om hur vi kan ha fungerat för mycket länge sedan. Så mina informanter, de beskriver vardagsliv, normer, värderingar, umgänge före bofastheten, före penningekonomin, som ju är ganska ny här uppe. En del av mina informanter, de hade ingen egen plånbok förrän de var 20 år kanske. Alltså pengar är ganska nytt för oss. Och då framträder en tillvaro där det inte var ägandet och pengar som garanterar mat för dagen. Utan försörjningen skapades varje dag på nytt med det egna kunnandet. Man använde alla resurser i den omgivande naturen och vad man hade i sina händer. Idag ordnar vi vår tillvaro genom mängder av val. Och det, man får ofta det att låta som om det är himla bra att kunna välja. Oj, vad vi kan välja. Vi pekar på något. Vi väljer vad vi vill peka på. Men sen måste vi fram med de där pengarna för att få den där saken. Tillgången till pengar och köpställen, det är våran grundbult. Men inkomsten kan skifta snabbt. Plötsligt har vi inga pengar. Ja, men då är vi totalt handfallna. Så att jag anser att det är vi idag som har det otryggt, och därför jag tycker inte det är konstigt att man kan säga om sin gamla lite hårda tillvaro att vi kände oss trygga, det var så harmoniskt, det var sån glädje. För att man bar liksom med sig sin trygghet. Kunde man sitt arbete så var man trygg. Och man behärskade sin värld, hela sin värld. Det fanns mer tid för, säger intervjupersonerna. Vad menar de? Ett mysterium, det tyckte jag. De hade ju ingen semester, inga långledigheter, inte ens lediga lördagar. Ved och vatten ska bäras in, mat lagas över eld, fanns inga kylskåp eller gummistövlar. Arbetsdagen varade till långt in på kvällen, ungefär 303 dagar om året. Och ändå kan man säga att det fanns mer tid för. Så det där har jag försökt fråga väldigt mycket om, men var kom den där rymliga tiden ifrån? Ja, inte tog man den från nattsömnen som vi kanske kan tro idag. För man var väldigt medveten om att den som inte sover orkar inte heller arbeta. Sova bör man, annars dör man, som min mamma brukar säga. Sömn var alltså inte något pjosk eller onödigt som skulle kortas ner så mycket som möjligt, utan sömnen var en viktig del av arbetsdagen. Så
Hur fick man då tiden om man inte snålar på sömnen? Ja, berättarna återkommer till detta att man behärskade sin värld, man bestämde själv. Ingen stod över mig, en fras som jag har hört ofta. Jag bestämde själv. Och jag tror att detta var en viktig orsak till att man orkade och trivdes. Att man faktiskt bestämde själv varje dag. En annan aspekt, det är vad jag kallar för tundratänkandet. Vi kommer ju från livet på tundran allihop här uppe. Och det är urgamla normer om sammanhållning, kreativitet, hjälpsamhet, solidaritet som var en förutsättning för att överleva här uppe vid randen av inlandsisen. Man tänkte snabbt, löste problem på stående fot. Och en mycket kär gammal informant som hette Anders Larsson Lossit, Chevro Anders. Han beskrev det så här. I obygden, där inga kommunikationer fanns till, måste man framförallt ha sitt eget kunnande. Mänskligheten blev sakkunnig genom sitt uråldriga slit. Det var den skola som genom tidernas gång lärde människorna att klara livhanken och uppehället. Och han själv var ett lysande exempel på detta. I en diskussion om hur man använder fiskflott så berättade han då, ja, fiskflott, det går bra att äta när det är färskt, men det är ju bara några dagar. Efter några dagar så blir det omatnyttigt och oätligt. Då kan man offra det på läder eller smörja gångjärn och sånt där. För det stelnar inte som vanligt flott, utan det håller sig tunt och rinnande livet ut, som han sa. När man kokar feta gäddor, då blir det litervis med flott. Och för att få mer flott så kan man också koka tarmarna särskilt, skära upp dem och koka i vatten, berättar han. Och lägga med gäddlevern, den är fet som märg. Så han berättade i sin fiskesjö Tjavljavre. Där hade han varit med om att ha för lite olja till utombordsmotorn. Bensinen ska tydligen blandas med olja, jag vet inte detaljerna, men det är tydligen så. Och så han sa, jag var i vildmarken miltals från vägar och bensinstationer. Jag kokade tarmar och fick en halv liter gäddfett alltså, som jag raffinerade genom en gammal skjorta så det inte skulle gå något grummel i sällskap med flottet. Jag satte fiskflottet i bensinen. Motorn fungerade och skar inte ihop. Det var den bästa oljeblandning jag haft. Och det är det här jag kallar för tundratänkandet, och det finns mer om det i mina böcker. Ja, som avslutning då vill jag påminna om de här tre viktigaste principerna för en fungerande vardag. Och det är att ät hela djuret, gör en sak i taget och vila på söndagar. Så därmed får jag tacka för mig. Så mycket, Lilian. Jag upplever en andäktig fascination när jag hör dig tala. Jag måste också säga själv att du gör mig rörd. Det här är berättelser som finns så tydligt i min bakgrund, som jag känner igen så väldigt mycket, men som är så bortglömd på så många sätt. Den är så viktig för oss. Tack så mycket för det. Frågor? Medan vi väntar på att någon... Ja, förlåt, där kommer den. Sätt gärna mikrofonen nu, lyssna. Någonstans där. Man kan ju faktiskt komma ihåg fel. Man kan komma ihåg fel. Ja, är det din fråga? Du menar hur... Jag ska utveckla det. Ja, den frågan har jag fått många gånger. Precis det påståendet. Man kan ju komma ihåg fel. Och det är alldeles riktigt, och det är ju därför som jag berättade att man arbetar flera år med samma person. Ett enda litet ämne som i en färdig bok kanske blir en tryckt sida kan vara resultatet av 10-20 intervjuer, 10-20 utkast som man har visat och mer frågor. Så det är alltså väldigt mycket arbete bakom varje sak som någon berättar. Och ibland så rättar sig personerna själva och kan säga nästa gång, jo, jag mindes fel, det var så här istället.
Och det är så minnet fungerar, man tar fram mer och mer och mer. Så att jag skulle vilja säga att källvärdet på det som berättas i mina böcker är ungefär 99,99%. Medan då källvärdet på de arkivkorten som behandlas så vördnadsfullt. Jag vill inte sätta någon siffra, men där är alltså exakt det du är ute efter. Att någon har frågat någon någonting en gång och skriver upp det. Och då kan det mycket riktigt bli fel. Så det är därför det är en ohållbar metod. Och det är därför jag raljerar med etnologer som går en timme var till 15 personer och tycker att de har varit så duktiga. För hur mycket fel kan man minnas på en timme bara? Om intervjuaren inte kommer tillbaka. Så att just det här långvariga arbetet att återgå tills man till sist har en sammanhängande beskrivning där allt hänger ihop logiskt, då har man kommit förbi den där minnets osäkerhet. Får jag fråga? Jag tänker på den här intervjuar både samer och svenskar, och jag tänker att den samiska kulturen, som jag i alla fall upplever, jag tror kan vara sant, är en sån berättande kultur där man inte har haft ett skriftspråk på det sättet som vi har haft. Upplever du någon skillnad i liksom, vad ska jag säga, hur levande gammal kunskap är om man jämför den samiska och den svenska? Ja, jag vet inte om ni hörde frågan att samer har en berättande kultur, och finns det någon skillnad då mellan vad samer och svenskar berättar? Och det är ju så att även bland svenskar här så är det ju också en berättande kultur. Och den som kom med nyheter, den var mycket uppskattad. Alltså här har berättats mycket, mycket mer än vi är medvetna om. Men det har inte funnits någon kontinuitet. Det är inte som Värmland, där säger man berätta länet Värmland. De har skönlitterära författare som har byggt på detta. Så alla är medvetna om att ja, men värmlänningar var så bra på att berätta. Men här uppe har vi inte haft den sortens författare och inte den sortens kontinuitet. Så därför tror vi att de svenska nybyggarna, att de satt och teg i sina stugor. Men ingenting kunde vara mer felaktigt. Ja, sen finns det ju gott om svar på alla de andra frågor i mina böcker. Och det var en uppmaning till oss att läsa dem, eller hur? Må hända. Tack så hemskt mycket, Lina. Ja, och en liten och värme.